Så ja, maestro, det var en värdig avslutning på vårsäsongen. Ja, det var roligt att få avsluta vårsäsongen hemma på det sättet, absolut. Ta oss igenom lite grann hur du såg på det här. Ja, hur vi såg på det. Vi hade klara instruktioner innan matchen och de föll väl på plats där ute. Killarna gör en fantastisk match. Går in med en ledning med 3-0. Lite svårt att spela på det, eller det går inte att spela på det redan efter 45 minuter. Men det, mentalt så är man nog redan där och försöker försvara sig. Det straffade sig, så det var jäkligt skönt när vi satte 4-1 direkt efter där. Och även 5-1 sen då, det var vi spiken i kistan ordentligt. Då är det lite sommar nu, men ni tar inte ledigt hela uppehållet, va? Jag är match kvar. Ja, men jag tänker närmast på träningsmatcher eller något annat planerat. Nej, vi är lediga i 2 veckor från fotbollen. Och sen tränar vi drygt 2 veckor innan första matchen var homestart. Då ses vi igen. Det gör vi. Ja, Sabo, då står vi här igen. Ja, gott. En fullgod insats, men du blev utbytt. Och hade du tröttnat, eller? Ja, jag tog slut där i 75 eller någonting. Jag kände att det fick räcka med dem. Minuterna jag fick idag, så att det räckte gott och väl, och vi hade ju en god ledning också, så att det gjorde ingenting. Men jag tycker att du krigade på väldigt, väldigt bra. Ja, det är väl därför jag ska spela egentligen, trycka på och utmana dem, och idag fick vi utdelning för det också, så att det var skönt. Ja, den första kvarten, 20 minuter, var lite tungt, va? Ja, absolut, men det är ju så, man måste ju känna av motståndaren i början, och det tog tid för oss att hitta dem, men sen så började vi komma in i positioner och vi straffade dem direkt, så det var skönt. Och då tände det till riktigt ordentligt. Ja, absolut. Prosper gjorde ju en kanoninsats. Ja, alltså, sällan sett så, honom så bra. Ja, man förstår ju varför han spelar i IFK, och det visar ju verkligen varför han tillhör dem. Och jag tycker själv att han är väldigt värd att få chansen där framöver. Så att det är riktigt bra fotbollsspelare. Och så fick du trycka dit ändå. Ja, det var jätteskönt. Otroligt skönt. Då önskar vi en riktigt lång och fin och god sommar. Ja, tack så jättemycket.